We were in a concert tour in Italy when everything started. We never thought that it will happen like this. 6 timmar efter att musikensemblen Kiev Soloists hade landat i Italien invaderades deras hemland Ukraina av ryska trupper. Och det som skulle varit en vanlig konsertturné blev något helt annat. It's hard to be far from my native land. My wife and daughter are still in Ukraine. But I'm not a soldier, I can't fight. I never hold a weapon in my arms. If I stay in Ukraine, I would stay just in bomb shelter. As a musician, it's very important to continue to play music because I feel like I can do something. Allt sedan kriget började befinner sig Kiev Soloists på resa genom Europa för att spela ukrainsk musik och berätta om ukrainsk kultur. Music is also a weapon. We are screaming about our situation, but in musical language. Eders majestäter, your excellencies, kära publik. Varmt välkomna till Konserthusets stödkonsert för Ukraina. Vi spelar för freden. And I would like to put forward a special welcome to your excellency, the ambassador of Ukraine.
Mr. Ambassador, this concert is one of many manifestations around the world showing you and your people that we stand fully united behind Ukraine and your wonderful people. And we will stand there in full solidarity with you for as long as it is needed. It's an honor having you here tonight. Och här står jag tillsammans med Malin Jakobsson Båt som kommer att leda oss igenom den här kvällen. Och Malin, vad är det vi ska få vara med om ikväll? Ja, men det blir musik förstås. Och det är då den ukrainska ensemblen Kiev Soloists som kommer att stå för den musiken. Och den här ensemblen består av solister från olika orkestrar runt om i Ukraina, de främsta stråkmusikerna i landet. Och de spelar för att samla in pengar till sina landsmän i utsatthet och nöd i Ukraina. Så tillsammans ska vi med Radiohjälpen hjälpa dem. Därför är det viktigt att alla bidrar. Du kan bidra genom att swisha valfri gåva till Radiohjälpen. Swishar valfri summa till 90 1956 eller till 099 90 100 för att skänka 100 kronor. Men nu är det hög tid för oss att låta kvällens gäster ta plats här på scenen. Kiev Soloists. Välkomna! Laskarov Prosumi!
Ми намагаємось принести в цей світ музику, яку ми граємо, і саме культурний меседж для аудиторії, що українці – це миролюбива нація. І ми намагаємося сказати, що немає жодної причини для того, щоб починати війну, яка триває зараз у нашій країні. І ми намагаємося своєю музикою налаштувати слухачів і всіх, хто про нас чує і бачить в наших інтерв'ю, на те, щоб допомогти, щоб наступив мир в країні. And Ukraine will survive. Так, Україна виживе, і я в цьому впевнений. І зараз ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо всі вільні країни світу.
нас був турне в Італії, яке тривало 2 тижні, і 2 тижні ми грали щодня концерти. І перші 10 днів ми всі грали концерти на заспокійливих таблетках, тому що було дуже важко. Але дуже важлива є місія тих людей, які знаходяться за кордоном, говорити зі сцени, говорити, пояснювати, доносити людям, які знаходяться за кордоном, наскільки важливим є зараз постійно ті 120, більше 120 дітей зараз загинуло в Україні. Вони є щитом для Європи. Росія бомбардує школи, театри, філармонії, пологові будинки. Розстрілюють, це геноцид нації, вони нас знищують просто. För mig personligen är det väldigt svår tid. Förutom att min nation håller på att förintas, så mina föräldrar är där och senast jag pratade med dem så satt de i mörket i kallt skitsrummet. De kommer inte lämna landet. Min pappa är rektor på universitet som är den äldsta universitet i hela Östeuropa som var byggt på 1400-talet och under sovjetockupation var en soptipp. Så när Ukraina blev oberoende så återuppbyggdes den universitet med min pappa som rektor. Och de alla är där och försöker göra nytta för sitt land. För mig som dotter, alltså jag förstår det som ukrainare och jag tycker att de är verkligen hjältar. För mig som dotter är det väldigt svårt. Men berätta, kommer Ukraina att klara sig? Kommer Ukraina att överleva? För mig är det en lite cynisk fråga, ursäkta mig att jag säger så. Men det är ungefär som att världen har tagit första bänken på en kolosseum och tittar på 2 gladiatorer och hejar på en. Och därför är det lite konstigt. Jag skulle önska att världen skulle ta aktivare roll i det här hela. För att det som Ukraina kämpar just nu är ju inte bara för sin egen existens utan det är för den fria världen.
Я сама з Тернопільської області, Західної України, але я проживаю в Києві вже 4 роки. В Києві також мій тато проживає, який зараз залишився в Києві, і він допомагає людям вивозити людей за межі Києва. Ось з нашого оркестру він майже всі сім'ї вивіз з бомбосховищ на поїзд, хоча це було також небезпечно, але це був кращий варіант, ніж сидіти в бомбосховищах. Багато сімей виїжджають на Західну Україну, але багато й залишаються в бомбосховищах. Мого хлопця мама і сестра в Сєвєродонецьку, це Луганська область. Як мама працювала в дитячому садочку, і вона прислала фотографії цього дитячого садочку, як його просто розтрощили вщент. Ось. І вони там сидять без світла, без газу і без води через те, що там вже просто все розбомблено. Hjälp Radiohjälpen att hjälpa. Vi är här ikväll för att tillsammans med Radiohjälpen samla in pengar till de utsatta i Ukraina och de från Ukraina som lämnat sitt hemland för att fly till säkerhet och fredliga förhållanden. Alla kan bidra, du kan bidra. Du kan swisha valfritt belopp till 90 1956 eller så ringer du 099 90 100 för att skänka 100 kronor. Hög tid nu att lära känna en annan av Ukrainas främsta samtida kompositörer, Valentin Silvestrov. Just nu befinner sig Silvestrov i exil i Berlin, men vi pratade med honom häromdagen och då lät han hälsa att musiken vi ska höra är musik för en dag i fred. Och han sa att han önskar att ensemblen som ska spela den här musiken behandlar klangerna varsamt. På samma varsamma sätt som man förhåller sig till livet. Klanger ska vittna om människans enastående natur, om hennes levande själ. De som spelar och de som lyssnar bör känna detta. Det är då det har någon mening.
It's such a difficult time for all us. Ukrainian people fighting now for freedom, for justice, for democracy. They are fighting just for peace, to have peace in their own homes, because Russia just took our homes from us. In such difficult time, we all have to support Ukraine, and I'm here, I understand that I should talk about it. I should talk to all, because Ukrainians who are in Ukraine, they don't have such a chance to talk to you. With my instrument, with my voice, I speak the truth, I speak about it. Kiev soloist vil taka Sverige, kunga familien og alle som gjort denne konsert mulig. Vi takar for all støtt til Ukraina i disse svåre tider. Neste musikkstykke ni kommer for å høre en gammel ukrainsk folksong, Plynekacha. Sången blev en requiem till 100 aktivister som dödades under Euromaidan-demonstrationer under 2013-2014. Det brutala kriget i Ukraina har pågått i 33 dagar nu. Ryssland har stått på tufft motstånd från det ukrainska folket, men fortsätter ändå bomba bostadsområden, skolor, sjukhus, koncerthus och kyrkor. Ukraina betalar ett extremt högt pris för möjligheten att vara ett fridfullt land som en del av Europa. Ukraina nu som ett hit för hela Europas demokrati. Ett hit från den terroristiska staten. Drygt 140 barn har redan dött i Ukraina. Hur många fler ska dö för fred i Europa? Vi behöver allt stöd för att kunna stå emot det terroristiska kriget mot vårt land och mänskligheten. Vår orkesterns främsta uppdrag är att uppmärksamma det brutala kriget mot ukrainska folket. Vi vill dela med oss av ukrainsk kultur och konst som Putins Ryssland vill tillgängliggöra. Ukrainare och ryssar är inte längre bröder och systrar. För bröder och syster dödar inte varandra. Himlen över Ukraina måste vara fri från ryska missiler. Vi vill ha ett fridfullt liv utan någon rysk militärteknik på våra gator. Vi behöver fred. För att kunna skapa musik och spela på konserter utan att våra teater och konserthus bombas. Vi vill dedikera nästa stycke, Plynekacha, till alla som dött i kriget mot den ryska invasionen. Slava Ukraine!
на роботу хочеться. Thank you.
närmar oss slutet på den här kvällen, vi närmar oss slutet på den här konserten. Men det här är inte slutet för turnén för Kiev Soloists. När den är slut vet vi inte. Ensemblen fortsätter sin resa genom ett fritt Europa på enkel biljett. För att spela för fred och för frihet. Kan vi bidra? Vi kan bidra. Vi bidrar genom att skänka pengar till Radiohjälpen. Vi swishar valfri summa till 90 1956 eller ringer 099 90 100 för att skänka 100 kronor. Kvällens sista stycke blir svensk musik. Det blir musik av en av vårt lands kanske finaste musiker och kompositörer, Benny Andersson. Vi ska få höra Ode to Freedom med musik då av Benny Andersson och text av Björn Ulvaeus. Och den här sången som kunde höras för allra första gången i fjol på Abbas återföreningsalbum Voyage handlar om hur ett ode till friheten, en hyllning till friheten, skulle kunna låta utan att bli högtravande och pompöst. Erik Erikssons kammarkör har tagit plats på scenen i ett specialskrivet arrangemang för just den här kvällen. Margareta Bengtsson sitter vid harpan och vid flygeln kompositören själv. Ja, vilken fin kväll vi upplever här i afton. Så fylld av kärlek, värme och omtanke. Tack allesammans för att ni har kommit. Tack för allt det ni har givit. Och låt oss aldrig sluta vår strävan efter fred och demokrati på den här fantastiska planeten. Tack för ikväll.